passar i det. Du passar så bra i den frisyren. Fan vad äckligt, var du hår? Sluta. Alltså är det ägg? Punken är död, han har inte fattat det än. Den är inte död. Det är så jävla mycket rök här inne. Fan, vi är inte 12. Nej, men det är väl för fan inte jag heller. Jag är inte 12, jag är 13. Bara för att det var jag som bokade. Ja. Behöver det väl vara jag som också tar tvätt? Spela. Det kan vi visst. Jag kan inte spela bas och du kan inte spela trummor. Jag vet inte om hon orkar uppträda när alla bara buar åt henne. Jag kom på en grej. Så vi tänkte fråga om du vill... Om man kanske spelar med oss. Ligger hemma i min säng en helt vanlig dag. Runt om mig finns tusentals människor. Här finns bara... Fortsätt och vara där. Fortsätt och vara där. Ni är inte alls bäst, ni är sämst. Fortsätt och vara det bäst.